allihopa och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Och i en ny video, i den här videon så tänkte jag göra en get to know me tag eller en lära känna mig bättre. Så det är 20 frågor som jag tänkte besvara, alla möjliga frågor. Så att ja, vi sätter igång helt enkelt. Så fråga nummer ett, vad är ditt fullständiga namn? Och det är Sanny Elisabeth Linnea Andersson. Och det är ganska många som tror att Sanny faktiskt bara är mitt smeknamn av någon anledning. Alltså att många tror att jag bara kallas för det. Men nej, det är mitt riktiga namn. Fråga nummer två, har du lätt för att bli kär? Nej, det skulle jag inte säga. Jag har en pojkvän just nu och det är den enda jag haft i mitt liv. Tänkte jag säga. Nej, men det är den enda alltså killen eller förhållande jag haft. Så att, nej, det skulle jag inte säga. Fråga nummer tre, vilken låt är bäst just nu? Och jag tror inte jag har någon favoritlåt så, men... nej, jag tror inte jag har någon favoritlåt just nu. Jag har lyssnat typ på allt möjligt. Fråga nummer fyra, är du snål eller generös? Ja, alltså det beror ju helt på vilket sammanhang, vem eller vilka, men oftast, eller allmänt, vad säger man, oftast så är jag väl generös, tror jag. Jo, men det är jag. Fråga nummer fem, är du ett förhållande eller är du singel? Och då är det som jag nämnde tidigare, jag är ett förhållande. Fråga nummer sex, vilken är din absoluta favoritgodis? Och det är väl typ choklad eller sur. Fråga nummer sju. Är du en öppen och ärlig människa eller är du den som är mer tillbakadragen? Och det är också en ganska svår fråga för att jag menar man är ju inte öppen med allt här i livet, med allt och alla. Men jag är väl både och där, alltså ganska öppen skulle jag nog säga att jag är. Det beror ju som sagt helt på vad det handlar om, men... ja, så att jag är öppen och ärlig på den frågan. Fråga nummer åtta. Vad tar du med på en fest? Som på en fest? Alkohol? Nej, inte vet jag. Men, jo, vi säger alkohol. Bra musik. Bra vänner. Eller bra umgänge. Det är de topp tre. Fråga nummer nio. Har du ett bra självförtroende? Ja, det skulle jag väl inte säga. Det går väl upp och ner i perioder, men... det var svår fråga. Nej, jag har fan inte ett bra självförtroende. Nej. Fråga nummer tio. Har du något smeknamn? Både ja och nej. Alltså, jag kallas ju oftast för Sanny, eller de, alltså mina vänner och det säger ju Sanny, men inom familjen så är det... det är också Sanny, men har jag något smeknamn så är det Sansan eller Nenne. Det är typ det. Fråga nummer 11. Om du fick vara kvinna slash man för en dag, vad var det första du skulle göra då? Ja... men det är ju som sagt stolt att vara kvinna, så inte fan vet jag. Nej, jag driver. Nej, men om jag skulle vara man. Eller kille för en dag. Skulle jag göra det? Ja. Nej, men... jag skulle odla skägg och mustasch. Och så här mycket. Och så skulle jag gå till en barberare som gjorde så här skitsnyggt. Och snygg frippa på det, så att allt så hängde ihop. Och sen skulle jag nog shoppa kläder, då killkläder. Spana in herrmodet, killmodet, manmode. Ja, kläder som killar bär. Skulle jag nog göra. Och lära mig dricka öl. Jag gillar inte öl, men att, ja, det känns som att alla killar gillar öl. Så det skulle vara kul. Fråga nummer 12. Och hur får man kontakt med dig om man vill visa intresse? Va? Ja, jag behöver ingen som visar något jävla intresse här med det. Har jag någon problem? Nej, typ, alltså jag har ingen aning. Alltså var dig själv typ. Fråga nummer 13.
Nämn en artist som du tycker ser riktigt bra ut. Och det är också så här, alltså, artister och skådespelare. Jag vet inte om jag skulle säga, skådespelare har jag inte så jättebra koll på. Alltså som sagt, ser man någon på tv eller på film, serie, YouTube, vad som helst, så tänker man sig, ah, vad fan, han såg bra ut. Men det är aldrig så att jag lägger märke till vad han heter. Inte tyvärr, jag vet faktiskt inte. Nummer 14. Ta fram din mobil och bläddra fram till kontakt 16. Vad heter kontakten på din mobil? Okay, let's do this. Så min kontakt som ligger då på 16 plats är Exona. Som du ser, Exona. Yes, det var du. Okej, vi kör vidare. Fråga nummer 15. Hur ska du fira Alla hjärtans dag? Och det var ju inte jättepassande just nu att få den frågan. Men vad kan man ta då? Vad ska du... Hur ska du fira Valborg, kan jag ta lite, eller? Istället för Alla hjärtans dag. Och Valborg är lite... oklart än. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Helt hundra. Fråga nummer 16. Hur bor du? Villa, lägenhet eller radhus? Och jag har skilda föräldrar. Så att jag bor på två olika ställen. Men både hos mamma och hos pappa så bor jag i hus. Eller ja, villa. Fråga nummer 17. En dag du aldrig glömmer. En dag jag aldrig glömmer. Alltså man har ju så här speciella dagar som betyder någonting, som det händer speciella saker på så. Men en dag du aldrig glömmer. Det låter jättedramatiskt, men jag vet faktiskt inte. Fråga nummer 18. Vad har du för märke på din mobiltelefon? Märke. Ja, iPhone som ingen annan har i den här världen. Nummer 19. Nämn tre saker som gör dig riktigt glad. Riktigt glad. Alltså framförallt bra väder, tror jag. Det är därför jag sitter och kollar ut. Alltså jag vet, det är jättesäkert irriterande. Men när solen skiner och det är varmt ute. Det är en sak som gör mig glad. Var det tre saker, eller? Ja, tre saker. Min familj, mina vänner och min pojkvän. Det är i ett då, tycker jag. Och nummer 3. Så får man riktigt glad. Alltså det är någonting, när man har någonting att se fram emot. Och så här riktigt kul man ser fram emot. Som antingen har, som man ska kanske inom 2 dagar. Eller som kanske händer om 3 månader. När man har saker att se fram emot, det brukar vara peppande. Och fråga nummer 20. Om du fick ändra på en sak på ditt utseende, vad skulle det vara då? Och där skulle jag lätt se mina tänder. Jag tycker inte om mina tänder. Nog för att de syns typ hela tiden när man pratar och man ler och man skrattar och allt sånt där. Men skulle jag förändra någonting så skulle det vara mina tänder. Och jag ångrar så att jag inte tog tandställning när jag var mindre. För jag fick det erbjudandet, men det kan man ju nej till, för tandställning var inte kul att ha då. Så där, då var det alla 20 frågor. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så får ni inte glömma att trycka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi snart igen. Hejdå!